Nej, lägg av Frida, sluta! Är du seriös? Ja. Det var fan inte bra. Fucking dog. Hoppas fler gör det. Det var en till som dog. Nej, va? Oh, tack och gud. Vänta, va? Oh my god! Oh my god! Oh, ho, ho, ho. Oh! Oh my god! Jag buggade sönder. Oj, oh my god! Oj, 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 oj. Ah! Nej! Alltså, va? Vad